att Camila Salazar, som är senior specialist på Fryshuset, kommer att berätta vidare lite hur vi kan få till det här förebyggande arbetet, framför allt då i samarbete med civilsamhället. Vi nämnde inledningsvis här att vi kommer få en ny socialtjänstlag. Alla står och undrar hur ska detta falla ut i landets 290 kommuner. Och det vi vet är ju att vi ska använda varandra till det. Och du skrev också en debatt kring detta i april i år om hur socialtjänsten strukturerat kan använda civilsamhällets insatser. Och några som har jobbat väldigt mycket med det. Ni fyller 40 år i år, Fryshuset, eller hur? Awesome. Så det är liksom början av 80-talet, mitten av 80-talet var en väldigt så här guldålder för civilsamhället. Vi fyller ju också snart 40 år. Ja, så hjärtligt välkommen nu till dig, och du ska prata om barn och unga i destruktiva subkulturer. Yes. Varsågod. Och det här, ja, har du druckit? Ja, du har ett eget. Ja, men vad bra. Då låter jag det här orörda stå kvar här. Vad sa du? Jag trycker fram. Är det den här bilden du vill ha? Där, ja, där var jag. Så nu är vi på närmiljön helt enkelt, ja, i den socioekologiska modellen. Varsågod. Tack så mycket. Och jag ska vara så jobbig att jag inte har bilder. Jag vet, spännande. Ja, men Camilla Salazar, jag är kriminolog, jobbar på Fryshuset och jobbat där i 19 av de här 40 åren. Med framförallt unga som befinner sig i olika destruktiva miljöer. Eller framförallt är jag specialist på gängkriminalitet. Och jag startade faktiskt en gång i tiden i New York där jag utbildade mig och fick möjligheten att följa en av världens största gatugäng, tjejerna där. Och intervjuade också ett stort antal tjejer, och något som jag lärde mig väldigt tidigt var just det där att vid en intervju så var det inte förrän jag reagerade som de insåg att det de har varit med om inte var normalt. Och det var en snabb lärdom som gjorde att jag i fortsättning såklart inte gjorde så, för att jag hade ingenting att erbjuda dem för att ta dem ur den miljön eller stöd. Men det här tror jag är viktigt att komma ihåg, att många unga som befinner sig i en miljö som är våldsam eller i hemmiljö som är våldsam, där de är med om väldigt traumatiska saker, också finner ett sammanhang med andra barn och unga som har en liknande hemmiljö. Och när vi pratar om gängkriminalitet så är det ju så att jag kan tycka att ofta bilden blir väldigt svartvit, och att vi ser bara förövare. Vi ser ofta eller sällan brottsoffret bakom förövaren. Idag när jag lyssnat på de jag hunnit lyssna på här, superintressant, och jag tänker att oftast det vi hör är ju ett offerperspektiv. Men exakt samma barn som vi känner så här, shit, hur har de kunnat få vara i den här miljön? Varför har ingen gjort något? Kan vi ofta sen hitta i gängkriminalitetsmiljön. Och där ser vi honom plötsligt som förövare, och det är oftast killar då, som förövare framför allt. Och vi tappar liksom bort historiken bakom. Hur hamnade han där? Vad gjorde vi? Vad gjorde vi inte? Och speciellt i att när vi pratar i, ja, men vi använder oss om som gängen, om vi bara får bort gängen så kan vi ordna det här. Det blir ett väldigt individperspektiv, och det är ett perspektiv där vi saknar strukturen, det som de har vuxit upp i ett vakuum, där samhället inte har funnits. Om vi tittar på vad har samhällets roll varit i att de har hamnat där. Hur är det möjligt att de väljer en av de mest våldsamma miljöer man kan vara i istället för våra olika alternativ? Och där är det viktigt att backa tillbaka och se, om vi tittar på flera studier efter studier. Jag är så glad att vi nu äntligen pratar om våld i nära relation, våld i hemmet, kopplat till gängkriminalitet. För vi har helt missat den kopplingen, även om det här är en väldigt heterogen grupp. Alltså de har väl olika anledningar till varför de är del, så har de en väldigt gemensam tråd. De flesta har sett eller upplevt våld i hemmet. Nästan alla. Och vi vet, för du har sagt det, och vi vet det sedan innan då, Per Isdal, säger att våld är inlärt, och våld som upplevs i hemmet utför man utanför hemmet. Så precis som nämndes här, vi ser en mobbare, vi ser en som alltid skapar kaos, en som bråkar. Vi kanske löser bråket mellan de här två individerna och känner oss ganska nöjda med det. Men vi tänker inte på att det bråket kommer hemifrån. Det är ett sätt att uttrycka sig.
Och vi tänker inte heller på de maskulina, destruktiva maskulinitetsnormerna. För en sak som vi också ser gemensamt är bristen på språk. Bristen på ord för att uttrycka känslor. Det kallas till och med känsloanalfabetism. För att man har inte, man kan inte uttrycka det man känner. För många av de känslor i en destruktiv maskulinitetsnorm är inte okej att känna. Eller visa för den delen. Och när man inte visar alla känslor av kränkhet, sårbarhet, att blivit lämnad, att känna sig ensam, ledsen, sorg och så vidare. Alla de uttrycks då i ilska eller aggressioner. Och när det sker, då känner vi igen killarna. Och kanske är det så här att man kommer till skolan och skolresultatet sviker. Tror fan det hjälper att säga. Om du har en hemmiljö där det finns ett konstant hot om våld. För som ni hörde så är det inte bara ofta som det är hot mot mamma som redan är extremt traumatisk. Men också en hot mot dig själv. Om du kommer till en skola där det är så få resurser, för vi har slimmat skolan i flera år nu. Att man inte har tid att ta emot ett barn. Utan det är in i klassrummet och du ska leverera och det kan kung Carl Gustav och det är matematik eller vad det kan vara. Vem bryr sig, ärligt talat, om du samtidigt är orolig för din mamma där hemma? Det är helt omöjligt att koncentrera sig då. Så det är första steget, liksom, att se till att vi faktiskt kan ta emot, lyssna, hur mår du och ta emot berättelsen. Inte hur mår du och springa vidare. Och kanske inte ens fråga hur mår du. För du vet att den berättelsen som kommer är jäkligt tung. Kommer kräva extra tid. Kanske den tiden du redan vet att du inte har. Så nästa steg blir okej. Okay, ingen ser mig här i skolan. Det går åt helvete. Man börjar komma efter. Vad händer då? Ja, du har oftast förhoppningsvis någon annat sammanhang inom fritiden. Där du kan, där du har en annan ledare. Den här ledaren som pratar om att någon vuxen bara funnits där för mig. Fast där är också ganska slimmat. Vi har en jättestor brist inom föreningslivet på just ledare. Så när man undrar vad kan man göra åt gängkriminalitet? Vad kan jag göra åt gängkriminalitet? Engagera dig som ledare. Även om du inte kan någonting om fotboll, basket eller vad det kan vara, så är du en extra vuxen på plats som kan se och agera. Och när vi då missar dem där eller på fritidsgården för att, för att man kommer in och man kaosar. För barnens sätt att visa att jag mår dåligt är kaosa. Slåss, skrika, på något sätt få uppmärksamhet. Ni vet det här, positiv uppmärksamhet, negativ uppmärksamhet. Man har fått negativ uppmärksamhet, det är det man har lärt sig. Och så gör man det. Och vad händer då? Du kan gå, du är i vägen, du stör och så vidare. Och vem står utanför? Andra unga, också med massa ilska och våldskapital, som känner igen sig i just dig. Och tar emot dig. Säger, häng med oss. Så att det här är en förenklad såklart, men det är väldigt ofta det som återkommer. Och vi träffar ju unga. Vi har flera olika verksamheter. Såklart så träffar vi unga både i det vi vill kalla för främjande i skolan, i basketen, i dansen, i musiken och så vidare. Och det är väldigt många som där är extremt tacksamma för att de har kommit till en plats där de känner att det finns folk som förstår och lyssnar på dem. Men sen träffar vi också i olika verksamheter där vi försöker liksom skapa en delaktighet, känna att de har en röst i samhället. För alldeles för många lever i områden där de också upplever att deras röst inte är värd lika mycket. Där kanske deras liv inte är värd lika mycket. För att man upplever att när det har varit en skjutning eller en annan grov våldshandling så har samhället inte reagerat så som man reagerar om det sker någon annanstans. Det är inte förrän det händer någon annanstans i ett medelklassområde vi använder uttryck som det kommer närmare nu. Vart har det varit innan? Uppenbarligen inte hemma hos dig, men det har varit hemma hos rätt många andra. Eller
Ja, så den typen av retorik som både media och politiker och så vidare, det påverkar hur man känner att man har, vilket värde man har för samhälle och vad man har för plats och för möjligheter. Och sen har vi vad vi kallar våra riktade insatser. Då startade vi vår avhopparverksamhet 2010 som tar emot personer över 18 som har en stor hotbild. Och den hotbilden är en av vad vi kallar för en samsjuklighet. För de har också obearbetat trauma från barndomen. 100% av dem. De har oftast en odiagnostiserad NPF-diagnos som de då medicinerar med någon typ av drogberoende som de har. Och de har, tappar jag bort mig, de har NPF. Jo, de har också en, gud vad för, ja, saksam, jag kommer tillbaka till det. Men i allt det här så just det, jag tänkte säga också, i skolan, om man har, det finns ju forskning som visar att om man har trauma så har man väldigt svårt med inlärning. Så det vill jag också ta in där. Men de som kommer till oss har då den här, är väldigt massa olika svårigheter på en gång och en stor psykisk ohälsa. Och den psykiska ohälsan pratar vi så jäkla lite om när det gäller killar. Vi pratar ofta om som tjejer, psykiska ohälsa och att killar liksom, jag skulle vilja säga att vi ser inte det för vi ser det kanske först när de är på institutionerna. Och de killar vi träffar på institutioner, det finns en stort stigma i att be om att få hjälp kring psykisk ohälsa. Och vi träffar dem alltså då i vår avhopparverksamhet. Nu har vi precis startat en ny avhopparverksamhet kan man säga, men där vi jobbar ganska annorlunda. Det är inte ett program för barn från 20 år och under. För att vi ser så många unga i den här miljöerna. Och vi träffar dem på häkten, för vi har väldigt många barn häktade. Och vi träffar dem inom kriminalvården och vi har träffat dem i HVB och också i en ganska akut situation. Och det vi ser där är precis som nämndes här att väldigt många får inte stöd och trauma, både för det de har upplevt, våldet de har upplevt, men också våldet de har utfört mot andra. Men jag tänker också att det är viktigt i det här apropå våldet i hemmet. Jag var i USA faktiskt precis på en av världens kändaste fängelser, San Quentin i San Francisco. Och jag träffade lite olika killar som satt där på livstid. Och de berättade, alla jag pratade med, de hade begått mord och våldshandlingar. Och de sa att jag tar mitt ansvar. Men jag undrar, när ska de som begick alla brott mot mig få ta sitt ansvar? Jag har blivit slagen, jag har blivit våldtagen, jag har blivit inte sedd och levt i misär. Och allt det ledde till de val som jag står i nu, eller brist på liksom verktyg. Och jag tycker att det blir väldigt skevt. Men också en kille som liksom typ inte passade in. Han bara, jag har inga kompisar här för att jag kommer från en fin familj. Men när man kommer från en fin familj så är det ännu färre som ser en. För man tänker inte på det våldet som kan dölja sig bakom dörrarna. Sen tänker jag också på det våldet som barn och unga ser i de digitala plattformarna. Vi måste komma ihåg, vi som är, i alla fall jag som är så pass gammal så att fanns inte ens när jag var ung. Att för barn och unga så är den en väldigt flytande verklighet. Och vi vet att våld genom alla de här, ja men ni vet, vad heter det? Ja. De dyker upp, man lägger ut våld, extremt våld, okej? Okay? Så de hinner se mord i realtid. De ser andra typer av våldshandlingar, för det är ett sätt för gängen, så är just våld, man kallar det för våldskapital, ett av de viktigaste verktygen man har för att kontrollera, för att få makt och status. Det är en av de viktigaste. Och det betyder att man vill visa vad man är för kapabel för att göra för våld och det är ett sätt att hota för att också få mer makt. Och vi vet att våra barn får helt ofiltrerat våld rakt in i deras mobiler, i hemmiljön också. Och som påverkar dem, för de vet inte riktigt. Det är sällan de delar det med oss vuxna. Det är sällan vi är i samma plattformar och vet vad de faktiskt har sett.
Och det är genom de plattformarna som man också hotar till att de ska begå andra våldshandlingar faktiskt. Så man hotar med våld mot familj, nära kära och sig själv om de inte begår den våldshandling som då gänget vill. Så det är en väldigt stark motivator, det låter ju hemskt att säga, men så ser det ut. Och därför ser vi också fler och fler unga som inte har varit i andra våldshandlingar för att man plötsligt ser dem i begått mord till exempel. Så min tid ut här. Jag är ju bra med tid. Skönt. Jag var så stressad. Okej, då så. Hur möter vi våra unga då? Jag tänker att det är viktigt apropå närmiljön. Närmiljön spelar ju stor roll. Jag var inne lite på det. Så hur ser det ut var man bor? Vad finns det för normer? Och vad finns det för, vad ser man? Och apropå det jag sa innan, liksom, nu kommer det närmare, så tycker jag att det är viktigt att backa tillbaka till det. Där vi har unga som kan uttrycka nästan att de känner att de bor i två olika världar. För att den världen där de bor i, så finns det, så har vi andra typer av, vi agerar annorlunda än vad vi skulle göra annars. Jag hade en tjej jag träffade förra veckan. Hon sa till mig, Camilla, vad ska jag göra? De säljer droger precis utanför mitt dörr. Det gör att jag och mina systrar inte kan gå ut och köpa choklad eller godis eller så här på helgerna. Hur ska jag göra med det? Och apropå det du var inne på, Jun, att vi har så många olika, om vi skulle titta på de olika våldskategorierna, så finns det ju den här våldet som är närvarande, som handlar om att vad har jag för möjligheter, hur blir jag begränsad, hur ser strukturerna ut, vad förväntar sig strukturerna av mig och så vidare, som också spelar roll. Och när vi pratar med våra unga, så är det ju också en del att vissa av de unga vi jobbar med, som är kanske de som vi är specialiserade på, som också är, brukar säga, det är unga som inte ens tror på sig själva längre. Som tror att liksom, de har gjort ett vägval och att det inte finns en väg tillbaka. Och där de befinner sig, även om de befinner sig i en väldigt våldsam miljö, så är det den miljö de känner till och den miljö de känner sig tryggast i. De vet inte vad som finns annars. Och när vi jobbar med dem så handlar det just om att bygga relationer och förtroende, och det finns i den här modellen också, att just civilsamhället har den förmågan eller den fördelen. Och där är det så viktigt att vi som samhälle inte, alltså ibland, och det var väl det jag tog upp lite i den här artikeln som Olga nämnde, så kan jag uppleva att det finns ett, som en konkurrenssituation mellan oss i civilsamhället och socialtjänst och andra liksom strukturer. Som om man säger så här, men vi är jätteduktiga på nå unga, säger socialtjänsten, vi jobbar på relationsskapande och så vidare. Och det gör ju vi också. Och det handlar inte om att jämföra vem som gör jobbet bäst, utan det handlar ju om vem som och vill, vad våra roller representerar. Och var av den anledningen vilka vi kan nå och inte nå. Och vi som civilsamhället vill ju inget, det tror jag alla vill här, men vi vill ju alla mot samma mål helt enkelt. Och vad jag saknar där är, hur ska vi nå det målet på ett sätt som är strukturerat? För att det finns ju nu i den nya lagen till exempel, att det, inte ens den nya utan redan, att kommuner ska jobba brottsförebyggande. Och det finns inskrivet också att man ska jobba mycket med civilsamhället. Samtidigt som civilsamhället upplever väl den värsta torkan, höll jag på att säga. Men svårigheter i just i olika finansiering och så vidare. Men jag skulle önska att det fanns ett mer strukturerat sätt i hur vi ska jobba. För att vi kan oftast från civilsamhällets sida känna att vi får komma in när man redan har gjort planer och analyser och bestämt vad man ska göra. Och då kommer man på att just det, civilsamhället ska också in. Istället för att man faktiskt får vara med i analysstadiet och i planeringen, så att man gör det tillsammans.
för att därmed veta vad har vi för resurser, vilka är våra olika styrkor och hur når vi målgruppen bäst. Och ett väldigt praktiskt sådant exempel är att vi vet att vi jobbar väldigt mycket nu med just föräldrautbildningar. Och jag tycker det är superbra. Och jag skulle ibland säga på skoj, jag skulle önska att jag har ju tre tonår, eller har i alla fall gått igenom tre tonåringar. Och det är jäkligt tufft. Och jag tänker att precis som vi vet att om vi jobbar tidigt, så tidigt som möjligt med att ge stöd till föräldrarna när de ska få en liten bebis och efteråt och liksom stöttar i det svåra. Hur gör man liksom? Vad betyder det skriket mot det här? Så skulle man nästan behöva en likadan insats när man får tonåringar för att förstå, eller hur? Och tonåringar är liksom ofta att de behöver en annan vuxen som säger det du sa, har sagt 7 gånger. Och sen så kommer det någon random vuxen och säger exakt samma sak. Så här, vet du, jag har det här. Jättebra. Man bara, really? I alla fall. Och precis som så här, vi skulle behöva någon annan vuxen som jag känner mig trygg att prata med. Så det där är ju en viktig information för oss. Och att liksom, okej, okay, så hur systematiserar vi det? Och då vet vi ju också att om man som förälder känner så här, jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Ska man då gå till socialtjänsten så finns det faktiskt en ganska hög tröskel där. Okej, jag ska till socialtjänsten för att de ska berätta, för jag uppenbarligen inte, eller suger kanske på min roll här som förälder. Det är inte jättemysigt att erkänna och man känner sig misslyckad istället för att man känner att det är ett stöd som man gärna tar. Och därför så till exempel på Fryshuset så har vi föräldrautbildning ganska i skolan till exempel så finns det föräldrautbildningar. Men jag har också pratat med andra civilsamhällsaktörer att när de erbjuder föräldrautbildningar så är det fullt. Och vi har också fullt. Så jag tänker, kan man göra en merch? Kan vi göra det tillsammans? Liksom? Att vi tillsammans, vi erbjuder liksom från civilsamhället någonting som finns budgeterat och finns kunskap kring i socialtjänsten för att få den effekt vi faktiskt vill. Kommer vi inte liksom, jag menar, apropå att komma tillsammans liksom och hitta våra styrkor tillsammans för att uppnå det vi bäst vill uppnå. Så det är ett väldigt liksom konkret exempel på när vi liksom borde hitta varandra för att faktiskt göra det vi vet är bäst. Vi ska se här. Yes. När det handlar då om jag ville lämna faktiskt lite minuter för er att ställa frågor också. Men jag ska säga några sista ord. Som sagt. De flesta som vi träffar som har en problematisk bakgrund har oftast eller som sitter inne för våldsbrott eller så här. De flesta har också på något sätt upplevt våld. Och de har inte, precis som vi var inne på, de har inte blivit upptäckta i tid så att säga. Och har då i det här lärandet då eller läraren, deras sätt att hantera den ilskan och den frustration och den sveket. För många pratar om sveket från vuxna. Sveket när man inte blev, när ingen ville, eller ingen såg, eller de som såg vände sig bort för att de tyckte det var för jobbigt. Den, precis som också Juno pratade om, den upprepas i berättelsen, men också ganska grova saker man har varit med om, till exempel man har sett sin förälder som har tagit livet av sig, eller man har sett sin syskon mördat. Alltså det finns ganska grova saker bakom, och i Sverige så har vi ju man pratar ju också om det kollektiva traumat, okej? Och i till exempel Järva, om man tänker i Järva där det sköts ganska så frekvent under 7 års tid. Tänk dig då någon som var typ 7-8 whatever som växte upp under 7 års tid. Vi vet att ett barns år är liksom längre än våra vuxnas. Och det är liksom det som är ditt konstanta. Du,
det du ser en blodpöl, du ser polisen, du ser allt det där trauma. Samtidigt som vi faktiskt har varit ganska dåliga på just att behandla det kollektiva traumat. Och vi hör också från olika både institutioner och andra att det finns en väldigt, vi är väldigt oförberedda med psykiatrin, alltså i att behandla barn som har den typen av trauma. Jag har flera av våra klienter som har gått till en psykolog som får göra om deras berättelse till en light-berättelse. För att när de börjar berätta vad de har varit med om så är de så, de ser så chockade ut. Så de känner att jag måste göra det här lite mindre allvarligt än vad det faktiskt har varit. Och där har vi försökt hitta psykologer som kan bära den tunga berättelsen och liksom faktiskt ta sig igenom. Och det är ett problem. Vi saknar den kompetensen för att ta emot den typen av våld som de faktiskt både ser och upplever nu. Ja, vill du lämna någon minut till frågor så jag gör det nu. Tack. Tack snälla Camilla. Oj, Snälla tack så mycket. Camilla, tack. Tack. Finns det några frågor från publiken? Annars har jag massor, höll jag på att säga. Någon som vill ställa en fråga kring Fryshusets arbete? Samarbetar ni med Fryshuset lokalt, ni som är socialtjänst eller skola? Eller? Det finns 60-tal verksamheter, eller? Ja, något sånt, funnits länge. Jag tänker så här, att jag skulle vilja höra, du nämnde ju, du startade ju ditt uppdrag med att jobba med tjejer och unga kvinnor i gängmiljön. Och det är väl en fråga som också skrivs en del om i media idag. Vad ser du liksom i de stora skillnaderna? Hur ska vi nå tjejerna kontra killarna? Så, för oftast när vi ser en gängkriminell framför oss så tänker vi en kille, tror jag de allra flesta gör det. En ung man eller en tonårspojke. Men tjejerna spelar ju också en roll i de här gängmiljöerna. Bra fråga. Jo, precis det du påpekar är problemet. Att vi ser redan, vi har en mall på hur gängkriminalitet ser ut. Och det utnyttjar nu gängen ganska friskt. För att då blir det så här, okej, den här personen går helt ut under radarn. Och då är det både barn som går under radarn, men också tjejerna. Och tjejerna har alltid funnits i gängmiljön, vill jag bara säga. Men de har haft olika roller och vi, vill säga socialtjänst, skola, polis, har inte sett dem. Och nu när vi börjar se våra egna brister i det, då ser vi ju fler. Så det är en kombination av att när vi nu ser dem så kommer vi ju upptäcka dem mer. Men också att gängen är mästare på att hitta våra svagheter. Och då blir tjejerna en styrka, alltså en strategisk spelare helt enkelt. Och där har jag försökt uppmana att liksom, tänk på socialtjänst och skol, hälsoteam och polis. Vad ställer ni för frågor till tjejer kontra killar? Och om ni hör om våld i nära relation, är det det man blir labelad som? Och då kanske satt i trygghet utifrån det, utan att fortsätta ställa frågor. För det är kanske våld i nära, fast kopplat till en gängmiljö. Och då blir kanske inte det den tryggaste platsen Nej. för dem och andra. Men inte heller blir det kanske, får de kanske det stöd och hjälp de faktiskt behöver. Och då kommer vi till andra delen. Många är inte på pappret en del av miljön, eller enligt gänget, fattar vi, det är bröder, man ska fylla vissa grejer, men tjejerna bara finns. Och det gör ju också tjejernas känsla av vad de kan få hjälp. Alltså kan jag vara en avhoppare? Jag är inte riktigt en del av gänget. Och då får man inte sina rättigheter, man kräver inte sina rättigheter så som killarna gör. Men det här har vi sett tidigare också i extremistmiljöer. Att man förminskar tjejernas roll och förminskar tjejernas erfarenhet. Vilket då gör att man ger dem en mycket mindre insats än vad de faktiskt skulle få om de var en kille.
Som i nästan alla andra sammanhang när man jämför flickor och pojkar och killar och tjejer. Och vi ser ju fler och fler tjejer som har utsatta som kommer till våra skyddade boenden bland annat eller söker stöd i öppen mottagning som ju har gängkriminella pojkvänner. Och då är man ju utsatt för flera olika saker precis som du nämner. Så att här kommer vi också behöva hitta nya gemensamma metoder. Förlåt, tack, bara säga otroligt, sista. Camilla. En dubbel utsatthet brukar vi prata om just för tjejerna i det här. Tack så mycket. Tack snälla, tack. Och nu är det lunch. Och jag tänker att ni kommer ha mycket att prata om under lunchen. Lunchen serveras ut här, sen lite till höger och rakt fram, där ni tog fikat. Så det är mingellunch här uppe, inte en trappa ner. Och vi kommer att återsamlas 13:15, så det är 45 minuters lunch. Och passa på nu att mingla med varandra och hitta nya arbetssätt och nya kontakter. 13:15 ses vi igen.